Välkommen till Youngster Food. Idag, som ni ser, håller vi på och ska göra lite mat åt oss själva. Och i detta så spelar vi in, för vi ska göra ett härligt tillbehör som vi ska visa hur man gör lite snabbt. Så idag ska vi göra tzatziki. Så häng med oss, för nu kör vi! Snabb tzatziki ska vi göra idag. Och då har vi färsk gurka, rivjärn, bunke. Alltså det är ett rivjärn, inte den där på två... Inte den tvåbenta. Sen har vi, titta här, vanligt kraftigt papper. Durkslag, bunke. Papper i, durkslag. Yoghurt. Viktigt här. Naturell yoghurt, inte mild yoghurt. Det är som all annan skit. Den är tampered with. Det vet ni att det håller inte här. Så fyller vi yoghurt här. Så. Och varför gör vi då det här? Jo, för att det ska bli lite krämigare när vi sätter igång sen. Och vad som händer ganska snabbt här. Ser ni? Observera också att det inte är yoghurtfärgat här nere. Eller? Utan det är klart. Så. Och det där går jättefort som ni ser. Så ungefär som våra tarmar alltså. Ja. Så vi låter den stå där borta. Så tar vi gurken istället. Och så ska vi riva. Då river vi. Utan att använda den tvåbenta. Mm. Och vi kör de här lite större då. Ja, vi kör på största. Som riva. Jag var inne på först om jag skulle ta fram maskin. Men jag tyckte det var lite overkill om maskin riva gurkan. Ja. Med tanke på hur sakta det här går. Ja, jag tänkte säga, du har väl tagit längre tid att montera den än vad du gjorde att göra det där. Exakt. Så därför så är det bara att vi fläskar på. Får ner gurkan i atomer. Så. Ska vi slänga bort den där på en gång. Där, så. Nu har det en röra här då. Nu har vi alltså... Så där har vi knackat av lite också. Här tar vi också hand om naturligtvis. Så, tjopp. Sen, salt. Observera här nu. Då tänker ni, fan det där kommer inte att gå att äta med allt detta salt. Jo, det är det det gör. Bunke och durkslag igen, så. Och så gojsar vi runt den här jättesalta gurkan här i nu. Så. Så. Samma med den. Skickar vi upp det i durkslaget. Och då tänker ni så här, varför gör han på det här viset? Ja, då suger du vätskan. Ja, vi måste ha bort vätska. Eftersom gurka består ju mest av vatten. Så vill vi minska lite på vattenmängden. Just för att vi ska få en krämigare, härligare och godare tzatziki. Så. Och ni kan ju titta här. Samma här, det bara pissar och rinner. Så där. Som en svensk höst- eller vårdag. Ja, ungefär så. Så där. Nu låter vi dem där stå. Sen kommer vi tillbaka om 10 minuter, en kvart. Ska vi dra ihop det här och så ska vi äta jättegott. Så häng med, nu snurrar vi runt. Hello music lovers. Vill ni ha musik? Har ni kommit fel? Här har vi våran lilla gogurt nu. Och kolla vad vatten vi har hunnit fått ur redan. Mm. Nu har vi inte väntat en kvart än heller. Nej. Det är lite gränsfall om vi ska vänta lite till. Men vi kör på, så får den vara lite lös idag helt enkelt. Så att vi blir färdiga. Så. Oj. Nu behöver ni ju inte vara orolig för att skicka i papper här. För att det kommer ändå att... Papper är cellulosa alltså. Ja. Så skrapar vi av all gogurt. Och som ni såg att det som var närmast tiden, den var riktigt tjock och krämig. Ser ni i botten där? Mm. Så. Sen har jag då skalat av 3 stycken skapliga vitlöksklyftor här. Så. Pressar vi. Det är liksom hela grejen med att äta tzatziki, det är att det är vitlök i. Yeah.
Så, så. Där. Och en liten ked också att skrapa av med. Och sen allting som är kvar i pressen när ni har pressat och sånt där, det vet ni. Tar ni och skrapar ur bara. Det är ju bara vitlök. Ja, exakt. Så, sen tar vi vitpeppar lite grann. Så. Saltet kan vi ta när vi har haft i gurkan så vi får testa av. Kolla här också. Hur mycket vatten har vi inte fått ur här? Mm. I med gurkan. Så! Det där tog 10 minuter från start till mål tror jag. Nästan inte det. Och då har ni eran egen fräscha tzatziki. Nu har inte jag smakat på den här än, men där kan ni smaka själv. Vill ni ha mer vitlök, vill ni ha mer peppar, vill ni ha mer salt? Helt upp till er att testa av sen. Men så där gör ni en skitsnabb. Ett litet tips här. När ni skickar i yoghurten, kan ni göra det på morgonen när ni går till jobbet. Då har han helt avrunden när ni kommer hem. Och då jäklar blir det krämigt som bara det. Nu var det här bra ändå. Så att, lycka till i köket, för nu kör vi! Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, put your hands up to the sound. Get up, get down, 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 get up, get down. Every day I'm shuffling. Shuffling.